I det här båset var du tillbaka då, Jesper Mattsson, och det var väl en rätt god känsla, va? Ja, det var ju skönt att komma upp här till Jönköping och ta en 2 poäng om vinst. Det är ingen lätt bortamatch och det kändes fantastiskt skönt faktiskt. Om vi struntar i dig så länge för din känsla, vi kan ta det lite senare, men varför vinner ni här i Sadden? Framförallt, de gör lite dåligt byte. Brygges kommer in från utvisningsbåset och gör en fantastisk individuell prestation. Först och främst är det det ju. Men sen tycker jag ändå vi spelat bra försvarsspel och Oskar är bra i kassen. Framförallt är det väl det. Det kändes som vanligt svårare att komma in på. De gör få mål, motståndarna. Ja, men det är ju det. Phil och de har ju tryckt mycket på det och gjort ett bra jobb där bak. Och när vi är aggressiva i egen zon och får stopp i spel och vi ligger från insida så är det ju tufft att få riktigt bra läge på oss. Så släpper vi in lite mål, mindre än 2, så brukar vi kunna vinna. Jag såg en intervju med Stefan Lund på HVs hemsida igår. De hade fokuserat väldigt mycket på powerplay. Det såg ut som de sökte kanterna till varandra hela tiden, inspelen där. Ja, så de har ju skickliga gubbar att lira powerplay. De spelar off-wing med både Edsel och Stenlund. Och då, alltså, de har ett bra powerplay, flyttar puck bra. De hade någon genomspelare, Oskar gör bra räddningar och de är ju skickliga där. Men vi lyckades avstyra det hyfsat. Det var en ingång vi gick bum på, men annars så tycker jag boxen gör det bra. Om vi ska ta ert powerplay då. Ni gör inga mål i det powerplay-spelet. Är du nöjd annars med hur det såg ut? Nej, vi kan ju definitivt växla upp betydligt bättre än vad vi gjorde idag. Det tycker jag. Jag tycker det är lite stillastående och pucktempot kanske måste upp. Samtidigt så hade vi något där Storm, någon instinkt i Storm när han spelade igenom till Olofsson där vi kanske kan klippa direkt. Och vi hade något annat, missade något skott. Så det är ju någon målchans som vi vaskar fram, men vi kan höja pucktempot lite och bli lite alerta. Jag tolkar det som en mil i bort att ni måste gå mer från andra kanten än att era skickliga spelare är mer på den andra kanten. Ja, både och, men jag tycker vi har killar så vi ska kunna spela på båda. Det är bara det att det blir off-wing på bortre sidan som nu vi har Sar exempelvis och Olofsson. Och det går att hitta bra spel där med. Det gäller bara att vi flyttar puck lite fortare och vi är mer position ännu fortare. Erik Forsells comeback, vad tycker du? Det var kul, han var också tillbaka idag. Han sliter på bra, han gör bra jobb. Jag tycker den kedjan, de vaskar ju fram med bra driv. De håller på att göra ett riktigt highlight goal, men jag tycker han gör det jättebra. Ja, ska vi återgå till dig då? Du var tillbaka i båset idag. Vad kan du bidra med för de som har glömt bort, höll jag på att säga? Ja, du höll upp så. Du får nästan fråga gruppen. Men jag försöker jobba med detaljer och snacka positivt och ge energi. Och just det offensiva, att vi har drivet och att killarna vågar gå ut och spela fantasi. Allt det här kreativa. Så det är skönt att vara tillbaka och komma igång igen med hockeyhjärnan. Ja, precis. Du har ju varit inne i det 2-3 veckor någonting här i träning. Vad har du? Är det mer att du skulle sätta dig in? För du sa där när vi träffades någon träning innan uppehållet att jag får sätta mig in i det lite här nu. För man har ju ändå, det har ändå hänt mycket med varje individuell spelare. Ja, men jag har ju varit borta nu 4 månader och killarna var ju på ett mentalt stadie när jag lämnade. Nu gäller det att känna av allting igen och komma in i det båset. Och, som du sa, jag var med 1 vecka, sen har de varit ledig 1 vecka. Då var jag inne varje dag och körde individuellt med vissa spelare och sen var jag med nu denna veckan som var, om man säger. Så att, det tar ju lite tid att komma in i det igen och lite vem ska man peta på? Har de bra självförtroende? Har de mindre bra självförtroende? Det gäller att läsa av allt det nu. Men det är kul att vara tillbaka igen. Och kul att ni vinner i Kinnarps arena. Det hör inte till vanligheten, men det händer ibland. Ja, och framförallt så känner vi att vi kan ju vinna i alla rinkarna och det är det som är skönt. Och det är en riktigt stark seger idag. Den är inte snygg, men den är stark. Det är det som behövs på bortaplan ibland. Ja, men så är det ju. Vi har en solid match, tycker jag ändå.